Efter en turbulent vår med hot om indragna bidrag känner tehusen nu åter medvind. Dagen besökte tehuset i Karlskoga och grundaren Soheila Fors lagom till 4-årsjubileet där för att höra hur verksamheten mår idag. Den mår bra faktiskt. Bakom oss finns en svår period av ifrågasättandens tehusets motiv. Men allt har vänt sig. Hur har tehusens verksamhet påverkats av det som hände i våras med brevet som kom ut? Det är klart det var lite svårt. Tillit är viktigt för oss. Det var svårt, men vi har kommit över den. Har det satt sina spår på något sätt? Ja, det är klart. Psykiskt har påverkat mig mycket. Det var inte som de trodde. Vi har inte dolt agenda. Vår agenda är kärlek. Hur är samarbetet med Karlskoga kommun och Jönköping kommun idag? Det är bra. De har granskat oss och de har inte hittat något.